Välkomna till Radio Folkbildaren, de fria svenskarnas radioprogram som sänder från det politiska slagfältet bakom mångkulturens linjer. Radio Folkbildaren kommer att presentera strandhugg, motståndsräder och förbjudna sanningar och avslöja massmedians mörkläggningar, vinklingar och lögner. Radio Folkbildaren kommer att uppvigla till stolthet och viljestyrka, till trotsigt motstånd, till hat och ännu mer hat mot Rosenbadsförräderiet. Glöm flickorna på TV2. Nu är det främlingarna på TV4 som härjar. I detta program berättar Radio Folkbildaren om hur TV4 togs över av familjen Bonnier i samarbete med företaget Proventus. Det är en smutsig historia om hur en grupp etniska främlingar, utan att sky några medel som helst, vare sig moraliska eller ekonomiska, tar kontroll över svensk massmedia för att skaffa sig makt och inflytande. Men först några kortare strandhugg. Söndagen den 8 februari överfölls en medlem i Nationaldemokraterna i Stockholmsförorten Hagsätra. Enligt uppgifter var det 20-tal maskerade personer beväpnade med stenar, påkar och stickvapen. Blodvite uppstod, men mannen har klarat sig bra utan allvarliga skador. Det bör tilläggas att sådana här överfall givetvis är obehagliga för den drabbade, men att det inte är farligt att vara nationalist, och att de allra flesta nationalister givetvis inte blir utsatta för överfall. Trots att vänsterextremisterna var ett 20-tal, beväpnade och använde överraskningsmomentet, så lyckades det inte åstadkomma några allvarliga skador. Något som är talande för hur ineffektiva vänstern är. Som nationalist bör man trots detta se över sin personliga säkerhet och framförallt aldrig underskatta fienden, även om det rör sig om vänsterextremister. Radio Folkbildaren hoppas att nationalisten återhämtar sig snabbt och fortsätter sitt kamparbete. Lördagen den 7 februari genomfördes en tävling i svensk gammeldans i Tensta bygdegård norr om Uppsala. Tävlingen arrangerades av Tensta folkdanslag och ett 20-tal par ställde upp. Mestadels yngre, eftersom svensk folkdans är mycket konditionskrävande. Det tävlande bar alla folkdräkter. Segrade gjorde Mikael Eriksson, 25 år från Norrköping, och hans partner Ellen Engblom. Även en uppvisningsdans gjordes av Sara Uppling och Linus Karlsson, båda 7 år. Det var första gången de dansade i folkdräkt. Pappa sa att det skulle gå bättre att dansa i folkdräkt, och så var det också, kommenterade Linus Karlsson. Svenska folkdansringen är det organ som organiserar de flesta aktiva inom folkdansen och består av över 385 lokala föreningar spridda över hela landet. Verksamheten är inriktad på den folkliga kulturen i Sverige, dock med tonvikten lagd på dans, musik, dräkt och slöjd. Den gamla såpan Herrskap och tjänstefolk, som handlade om en mycket förmögen familj i London och deras relationer till det inte lika förmögna tjänstefolket, verkar ha fått sin uppföljare i den svenska vänstern. I Malmö har den militanta antifascisten Gustav Foyk, 18 år, stått åtalad för att ha haft en ledande roll i Rosengårdskravallerna förra året. På sin hemsida skriver antifascistisk aktion Malmö att kravallerna var ett försvar mot klassamhället. Men Gustav Foyk är inte från Rosengård. Han bor i en 7-miljoners villa ett stenkast från stranden i Vellinge. Vellinge är som bekant Sveriges rikaste kommun. Inte nog med detta. Gustav Foyks pappa är, för att använda vänsterns eget resonemang, en utsugande kapitalist som under 2008 sålde sin kedja med 8 expertbutiker. Numera äger han Säve Hyrmaskiner AB med en omsättning på tiotals miljoner kronor. Foyks mamma äger själv ett bolag i mediebranschen vars tillgångar i kontanter uppgår till över 25 miljoner kronor. Det verkar faktiskt vara mer regel än undantag att aktivister i AFA består av personer vars familjer är mycket välbeställda ekonomiskt. I AFA Stockholm huserade grevinnan Sofie Mörner, dotter till en av Sveriges rikaste personer, Antonia Axelsson Jonsson, och därmed arvtagerska till företag som Åhléns och Hemköp. Även den mest inbitna kommunister måste väl erkänna att det är illa ställt när deras så kallade klasskamp förs av tonåriga mångmiljonärer. Skådespelaren Tom Cruise har varit på krigsstigen i samband med lanseringen av hans nya film Valkyria, som ska ge Hollywoods version av mordförsöket på Adolf Hitler 1944.
Cruise har gjort några osmakliga uttalanden i stil med "jag ville döda alla nazister" och "jag ville döda Adolf Hitler", som med största sannolikhet är ett sjukt marknadsföringstrick för att få uppmärksamhet och öka biljettintäkterna. Det bör väl också konstateras att Tom Cruise är en man med en hel del personliga problem. Bland annat en trasig uppväxt, något som många antinazister verkar ha gemensamt. Det är därför inte förvånande att Tom Cruise sedan många år är medlem i Scientologerna. En sekt som på fullt allvar menar att den intergalaktiska diktatorn Xenu för 75 miljarder år sedan födde miljarder människor till jorden i flygplan, injicerade dem med glykol och la dem i vulkaner som bombades med vätebomber. Vartefter Xenu stal människornas själar och gjorde dem till slavar med hjälp av inkomstskatt. Ja, Tom Cruise, nazister är galna och du är frisk. Glöm inte foliehatten när du går ut bara. Ett folk i försakan och möda, av nattens demoner bedragit. Dess män har fått hungra och blöda, dess ungdom i borgor har slagit. Men högt över iskalla floder, betvingade mörkret och kölden, den ariska livskampens moder, till folkets försoning går fram. Dessa rader var från dikten Solvändfest av Sven-Olof Lindholm. Nu följer radiotalet Främlingarna på TV4. Ett av Sveriges mest betydelsefulla massmedium är TV4. Undersökningar visar att 99% av befolkningen i Sverige har tillgång till kanalen. TV4 ligger på delad första plats tillsammans med Sveriges Televisions kanal 1 som Sveriges största TV-kanal. Vad som visas på TV4 har en oerhörd inverkan på samhället, ibland direkt och ibland subtilt. Nyhetsprogrammen bestämmer vad som är nyheter, underhållningsprogrammen sätter trenderna och debattprogrammen dikterar vad som är politiskt korrekt. TV-mediet är därför ett av regimens absolut viktigaste strategiska redskap. Den som kontrollerar massmedia kontrollerar också samhället. Sedan januari 2005 kontrolleras TV4 av Bonnier-familjen. Men det var inte Bonnier som tog kontrollen över TV4. Det var Proventus aktiebolag som gjorde det smutsigaste jobbet. Likt Bonnier består Proventus av en mycket tveksam samling individer med många skelett i garderoben. Och idag tänkte jag berätta historien om en av de fräckaste kupperna i Sveriges historia och personerna bakom den. Historien tar sin början med att Robert Weil, född 1948, bildade investmentbolaget Proventus aktiebolag 1980. Han förde därmed en familjetradition vidare. Weils farfar var chef inom Deutsche Bank ända fram tills dess att Tyskland blev fritt 1933. Robert Weil rekryterade två kompanjoner, Gabriel Urwitz och Mikael Kamras, för att driva Proventus. De var alla jämngamla och hade känt varandra sedan de tidiga tonåren. Alla tre kom från familjer som tillhörde den inre kärnan av Stockholms judiska enklav och alla tre delade samma kulturella och etniska härkomst, samma djupt rotade judiska identitet. De bodde till och med i samma stadsdel, Bromma i västra Stockholm, och arbetade alla inom finansbranschen. Samtliga huvudpersoner i Proventus, eller Kosher aktiebolag som det brukar kallas i folkmun, är starkt engagerade för judiska intressen. Namnen Urwitz, Kamras och Weil poppar upp likt flugsvampar så fort ett nytt judiskt projekt ser dagens ljus. Till exempel så är Robert Weil grundare av Judiska teatern och Judiska museet i Stockholm. Gabriel Urwitz är sedan några år vice ordförande i Stockholms judiska församling och ordförande för den judiska kulturstiftelsen Paideia, som han själv grundat och som driver en mängd olika projekt där sionism är den gemensamma nämnaren. I Paideias vetenskapliga råd återfinns Sveriges förra utrikesminister Jan Eliasson samt Eliakim Rubinstein, domare i Israels högsta domstol och landets riksåklagare mellan åren 1997 till 2004.
Mikael Kamras är i sin tur ordförande för stiftelsen Judisk krönika som ger ut tidskriften med samma namn. Tidskriften Judisk krönika är något av ett husorgan för judar bosatta i Sverige. Proventus aktiebolag har verksamhet i Israel genom ett dotterbolag som grundades tillsammans med den israeliska affärsbanken Israel General Bank. Robert Weil och Mikael Kamras med fruar har, mot en summa pengar förstås, fått sina namn inskrivna på förintelsemonumentet Yad Lahaylidi, en populär gärning bland rika judar världen över. Faktum är att under de 28 år Proventus aktiebolag existerat har alla ägare varit judar och samtliga av Proventus nuvarande styrelseledamöter är judar. I praktiken fungerar Proventus som en judisk intresseförening, som Kosher aktiebolag med andra ord. Huvudsyftet med bildandet av Proventus var att hänsynslöst spekulera i svenska företag, i huvudsak välskötta sådana som var undervärderade. Till exempel så sålde Proventus i augusti 1983 en femtedel av aktierna i rederiet Gotlandsbolaget för 16 miljoner kronor. Samma aktier hade man köpt 2 veckor tidigare för 10 miljoner kronor. I denna anda gjordes många affärer. Allt som oftast åtföljdes de av anklagelser om ohederliga metoder eller annat skumrask mot Proventus från den andra parten i affärerna. Inom näringslivet höjdes snart röster mot den oetiska roffarmentalitet som man ansåg att Proventus representerade och som vid den tiden var ganska sällsynt i Sverige. Mikael Kamras slog bort all kritik. Börsen ska vara ett vilda västern där konkurrerande aktörer duellerar, dundrade han. I ett fall ville Proventus tvångsinlösa aktier och betala ägarna 25% under lägsta marknadsvärdet. Ett rent skambud, tyckte motparten. Tvångsinlösen har inget med skam att göra, kontrade Proventus dåvarande vd Gabriel Urwitz. I samma takt som Proventus vinster steg sjönk deras anseende i omgivningens ögon. En skrupelfri och arrogant trio blev omdömet när en nyckelperson inom svenskt näringsliv beskrev deras plundringståg i folkhemmet. 1986 bildade Proventus ett eget finanskonglomerat och köpte i rask takt upp Skaraborgsbanken, Värmlandsbanken och Götabanken. Syftet var att slå samman de tre bankerna till en enda stor bank. Bankerna ansågs tillhöra Sveriges mest välskötta med över 3000 anställda tillsammans. Bankernas kunder var småsparare runt om i Sverige som i sin aningslöshet såg bankernas lokala profiler som en trygghet. I Proventus ögon var det inget annat än munsbitar redo att slukas. På lokalt håll, som i Värmland, var man mycket misstänksam mot Proventus som bankägare med tanke på deras dåliga rykte. Aktiemajoriteten i Värmlandsbanken köptes från Carl Adam Bonnier trots kraftiga protester från i stort sett alla andra intressenter. Nya Värmlandstidningen kallade affären för ett hugg i ryggen och menade att Bonnier inte hade uppträtt seriöst med tanke på de löften om långsiktighet som tidigare getts. Tidigare löften betydde dock ingenting för Bonnier, för det blev tydligt att Carl Adam Bonnier stod Robert Weil och Gabriel Urwitz mycket nära och Urwitz hade tidigare varit anställd av Carl Adam Bonnier. Den nyfödda hydran fick namnet Gotabanken. 1992 började bra för Proventus, men slutade illa för det svenska samhället. Hösten 1992 drabbade finanskrisen Sverige med förödande kraft. Finanskrisen hade sitt ursprung i att i stort sett alla större svenska banker hade lånat ut stora summor pengar, många gånger helt utan kontroll, till privatpersoner och företag som inte kunde betala tillbaka. Bankerna riskerade följaktligen konkurs. Gotabanken förlorade även hundratals miljoner kronor när de spekulerade i amerikanska sjukhusräkningar på en amerikansk börs. Gotabankens ledning spekulerade så vilt att man kunde förvandla trygga vinster till jätteförluster.
När Proventus insåg att det svenska finanssystemet var på väg att krascha så ville de sälja. Snabbt. Problemet, det var att ingen ville köpa en förlustbank som Gotabanken. I en rapport till Bankinspektionen intygade vd:n Gabriel Urwitz skriftligen att förlusterna endast uppgick till 1,3 miljarder kronor för första kvartalet 1992. Under dessa förutsättningar såldes Gotabanken till Trygg Hansa strax innan finanssammanbrottet. Försäljningen slutfördes i september 1992 och gav Proventus-trion 1,3 miljarder kronor i ren vinst. Proventus förteg dock de riktiga förlusterna på 12,9 miljarder kronor för det första kvartalet. Om detta hade varit känt för köparna så skulle Gotabanken ha varit osäljbart. 3 månader senare så gick Gotabanken i konkurs och var således värdelös. Finanskrisen, den ledde till masskonkurser och hundratusentals arbetslösa. Krisen startades när den judiske finansmannen George Soros i New York knäckte den svenska kronan genom omfattande spekulation. George Soros vinst blev 7 miljarder kronor. Detta skedde kort efter att Proventus sålt Gotabanken. Många menar att Weil, Urwitz och Kamras visste att finanskraschen var nära förestående och därför ville sälja snabbt. Ingen förutom de själva vet med all säkerhet, men det är definitivt troligt att de fick tips från mäktiga krafter på Wall Street, må hända från deras stamfrände George Soros i egen hög person. År 2006 ryktades det att Robert Weil köpt en New York-villa som han hyr. Köpet skulle ha kostat honom 685 miljoner kronor. De pengarna kommer i förlängningen från bestulna och barskrapade svenskar. Svenska staten var vid konkursen tvungen att överta Gotabankens totala förluster på 40 miljarder kronor för att förhindra ett totalt sammanbrott av samhällsekonomin. Resultatet blev omfattande nedskärningar i de sociala trygghetssystemen. Och Dagens Nyheter sammanfattade ganska frispråkigt hela härvan. Förlorare är skattebetalarna som får täcka förlusterna och de anställda som förlorat eller kommer att förlora sina jobb. Vinnarna finns hos Proventus, främst då bolagets huvudägare Robert Weil. På grund av Gotabankens konkurs så stämde svenska staten Gabriel Urwitz på 300 miljoner kronor. Och i stämningsansökan skrevs att Urwitz i egenskap av Gotabankens vd inte följt bankrörelselagen. Det kan tyckas att 300 miljoner kronor är en hög summa, men den var inte ens i närheten av den ekonomiska skada han och Proventus egentligen åstadkommit. Urwitz del i ansvaret för Gotabankens haveri tycktes uppenbar. Han hade bland annat skriftligen intygat felaktiga uppgifter. 1995 skedde dock en förlikning där Urwitz betalade 3,3 miljoner kronor i skadestånd. Ursprungliga 300 miljoner kronor i skadestånd bidde till en liten tumme. Urwitz, han fick däremot behålla sin fallskärm på 11,5 miljoner kronor. Efter härvan med Gotabanken blev relationen mellan Robert Weil och Gabriel Urwitz allt mer spänd. Särskilt som Urwitz agerande i Gotabanken genererade en del kritiska artiklar i media. Urwitz menade i en debattartikel inför i Dagens Nyheter att kritiken mot honom bara var ett utslag av antisemitism. Men med en välfylld kassa fick sig sammanhållningen inom Proventus en rejäl knäck och den till synes så eniga trojkan splittrades. Kamras och Weil blev kvar i Proventus medan Urwitz lämnade och startade en egen verksamhet under namnet Segula, vilket är hebreiska för den utvalde. De utvaldas kamp för att stärka sin makt över det svenska folket fortgick med oförminskad styrka. När familjen Bonnier i början av 2000-talet ville ta fullständig kontroll över TV4 uppstod ett smärre problem.
nämligen att det i TV4s sändningsavtal står att ingen enskild ägare i TV4 får äga mer än 20% av bolaget. Detta syftade till att förhindra ägarkoncentration. Skulle denna regel brytas skulle det vara slut i rutan för TV4. Åtminstone i teorin. Bonniers behövde alltså en partner för att säkra kontrollen över TV4 och som man dessutom ansåg som pålitlig. Den perfekta partnern hittade man i Proventus aktiebolag som istället för Bonniers skulle köpa upp en kontrollpost i TV4. Uppenbarligen så litar Bonniers mycket på Proventus, för man har aldrig tidigare ingått denna typ av uppgörelse med någon annan utomstående. Robert Weil har beskrivits som en nära vän till Bonnier-familjens innersta krets, och då särskilt till Jeanette Bonnier. Under hösten 2004 fick Bonniers nys om att den norska mediekoncernen Schibsted ville köpa in sig i TV4 och därmed hota Bonniers tilltänkta herravälde över TV-kanalen. Utan att spilla någon längre tid så lade Bonniers och Proventus ett gemensamt motbud på de aktuella TV4-aktierna, som sedermera accepterades av säljaren i januari 2005. Schibsted blev därmed effektivt bortdribblad. Flera röster höjdes för att TV4 borde förlora sändningstillståndet i och med att ägarkoncentrationen nu ökat, tvärs emot avtalet. Den dåvarande kulturministern Leif Pagrotsky erkände att köpet av TV4 var väldigt nära ett avtalsbrott mellan TV4 och staten gällande ägarkoncentrationen. Men stoppa köpet, det tänkte han minsann inte göra. Pagrotsky passade också på att blanda bort korten med en dos nyspråk. Nu var boven i dramat helt plötsligt Schibsted. Det var Schibsteds intåg i TV4 som ledde till att maktkoncentrationen förstärktes, förklarade han för Svenska Dagbladet 5 månader efter affären. Bonnier och Proventus äger nu tillsammans i princip hela TV4. Sensmoralen av TV4-köpet är att Schibsted drog det kortaste strået, för de hade inga stamfränder att samarbeta med. Främlingar kontrollerar idag fullständigt TV4. Bolagets vd är juden Jan Scherman, som tidigare var programdirektör. Och den nya styrelseordföranden i TV4 är juden Daniel Sachs, som också är vd för Proventus. Även TV4s förra vd, Lars Weiss, är jude. Till och med Leif Pagrotsky, som godkände Proventus och Bonniers köp av TV4, är jude. Daniel Sachs, född 1970, har utsetts till Sveriges mäktigaste person under 40 år av tidskriften Affärsvärlden, som motiverar sin utnämning med att Sachs är en symbol för aktiemarknadens stundtals fräcka omstrukturerare med finansiella muskler nog att sparka liv i det mest insomnade börsbolag. Man kan väl snarare säga att Proventus har för vana att sparka ihjäl bolag. År 2003 handplockade Robert Weil Daniel Sachs som vd för Proventus, och Sachs innehar nu den mäktigaste positionen i TV4 som styrelseordförande. Intressant nog började Daniel Sachs sin karriär i Gabriel Urwitz bolag Segula. Därmed finns det inga illusioner kvar om vilka krafter det är som kontrollerar TV4. Under slutet av 2008 fortsatte expansionen när TV4 tog kontrollen över filmkanalen Kanal Plus. När Guido Knopps kvasidokumentärer om andra världskriget går i repris för 10:e gången, eller när TV4s temaveckor mot rasism fördömer svenska intressegrupper, är det ingen slump. Mönstret med sionistiska grupper som tar kontrollen över strategiskt viktiga massmedier för att gynna sina egna intressen och motarbeta världsfolkens intressen existerar över hela västvärlden. Resultatet, det visas på en TV nära dig.
Det bästa vapnet mot en propagandamaskin som är TV4 är upplysning och information. En välorganiserad nationalistisk media är därför avgörande för framgång. En sådan struktur kommer inte bara föra vår sak framåt rent opinionsmässigt. Den kommer också att underlätta kampen på andra områden. Exempelvis som viktigt understöd vid nationella aktioner. Givetvis är det svårt att konkurrera fullt ut med regimtrogen media. Men en nationell media kan ändå bli så stark att den kan slå hål på mycket av den desinformation som sprids. Nyhetstjänsten Info 14 och Radio Folkbildaren är två olika delar i denna nationella media som idag är under inledande uppbyggnad, och det finns givetvis fler exempel. För att den nationella medieverksamheten ska kunna växa och frodas behövs medarbetare som kan hjälpa till med allt möjligt mellan himmel och jord, med allt från distribution, teknik och produktion. Det är ett lagarbete och alla krafter kan vara med och hjälpa till. Anser du dig vara en duktig skribent så kan du höra av dig till Folkbildaren med ett arbetsprov. Du kan även göra stor nytta genom att tipsa vänner och släktingar om de nationella mediernas existens, eller så kan du själv marknadsföra Radio Folkbildaren på internet. Det absolut viktigaste här och nu är att fler svenskar kan börja ta del av budskapet. Har du några synpunkter om programmen eller tips och idéer för framtida program? Eller vill du börja skriva för Folkbildaren? Hör av dig till oss på Radio Folkbildaren via e-post till adressen radio@folkbildaren.se. Vi avslutar detta program med ett tänkvärt citat av Dr. William Pierce. Den maktställning vi eftersträvar kan inte uppnås genom bedrägeri eller falska förespeglingar. Genom någon plan för gradvis infiltration och omstörtning. Genom en plötslig kupp eller på något annat ytligt eller dåligt underbyggt sätt. Den kan bara uppnås genom att först bygga upp en solid, revolutionär infrastruktur i stånd att understödja revolutionär aktivitet på många fronter under flera års tid. Och sedan, ovanpå denna infrastruktur, bygga upp en egen maktstruktur i vilken varje viktigare komponent i fiendens befintliga maktstruktur har sin analoga motsvarighet. Vår maktstruktur försöker inte imitera den som vi vill ersätta eller ens konkurrera med den i egentlig bemärkelse. Det vore till exempel dåraktigt att föreställa sig att vi skulle kunna bygga en revolutionär, polisiär eller militär struktur som skulle kunna konkurrera effektivt med regimens. Men vi kan bygga strukturer med vissa militära och polisiära funktioner som har som sin omedelbara uppgift att koordinera rekryteringen inom regimens militära och polisiära organisationer. Deras senare uppgifter kan bli att tjäna som fullt förgrenade kadrer för att införliva och organisera de bästa mänskliga resurserna från regeringens sönderfallande militära och polisiära strukturer. Inte ens vår massmedia kommer att försöka konkurrera med fiendens genom att sträva efter en större publik. Vår siktar bara på att nå hela den vita befolkningen med vårt budskap och bli fortlöpande tillgänglig för dem som är mottagliga. Vi förstår att den absolut största delen av den vita befolkningen är och kommer att förbli mer intresserad av åskådarsporter eller Star Trek än av vårt budskap. Och vi kommer inte att försöka avvänja dem från sina nöjen. Bara i de allra sista fasen av den revolutionära utvecklingen kommer vi att konkurrera med fienden om den stora massans uppmärksamhet. Men vid det laget kommer konkurrensen att ske på våra villkor. Vår massmedia kommer emellertid till sist att utgöra det oumbärliga verktyget för att kommunicera med alla element av den vita befolkningen under en kritisk övergångsperiod mellan sammanbrottet för ett levnadssätt och införandet av ett annat. Ett lyckat övertagande av regeringsmakten kommer inte att vara möjligt utan detta verktyg.
Stockholmsförorten Hagsätra. Enligt uppgifter var det ett 20-tal maskerade personer beväpnade med stenar, påkar och stickvapen. Blodvite uppstod, men mannen har klarat sig bra utan allvarliga skador. Det bör tilläggas att sådana här överfall givetvis är obehagliga för den drabbade, men att det inte är farligt att vara nationalist, och att de allra flesta nationalister givetvis inte blir utsatta för överfall. Trots att vänsterextremisterna var ett 20-tal, beväpnade och använde överraskningsmomentet, så lyckades det inte åstadkomma några allvarliga skador. Något som är talande för hur ineffektiva vänstern är. Som nationalist bör man trots detta se över sin personliga säkerhet och framförallt aldrig underskatta fienden, även om det rör sig om vänsterextremister. Radio Folkbildaren hoppas att nationalisten återhämtar sig snabbt och fortsätter sitt kamparbete. Lördagen den 7 februari genomfördes en tävling i svensk gammeldans i Tensta bygdegård norr om Uppsala. Tävlingen arrangerades av Tensta folkdanslag och ett 20-tal par. Välkomna till Radio Folkbildaren, de fria svenskarnas radioprogram som sänder från det politiska slagfältet bakom mångkulturens linjer. Radio Folkbildaren kommer att presentera strandhugg, motståndsräder och förbjudna sanningar och avslöja massmedians mörkläggningar, vinklingar och lögner. Radio Folkbildaren kommer att uppvigla till stolthet och viljestyrka, till trotsigt motstånd, till hat och ännu mer hat mot Rosenbadsförräderiet. Glöm flickorna på TV2. Nu är det främlingarna på TV4 som härjar. I detta program berättar Radio Folkbildaren om hur TV4 togs över av familjen Bonnier i samarbete med företaget Proventus. Det är en smutsig historia om hur en grupp etniska främlingar, utan att sky några medel som helst, vare sig moraliska eller ekonomiska, tar kontroll över svensk massmedia för att skaffa sig makt och inflytande. Men först några kortare strandhugg. Söndagen den 8 februari överfölls en medlem i Nationaldemokraterna i Stockholm. I Malmö har den militanta antifascisten Gustav Voigt, 18 år, stått åtalad för att ha haft en ledande roll i Rosengårdskravallerna förra året. På sin hemsida skriver antifascistisk aktion Malmö att kravallerna var ett försvar mot klassamhället. Men Gustav Voigt är inte från Rosengård. Han bor i en 7-miljoners villa ett stenkast från stranden i Vellinge. Vellinge är som bekant Sveriges rikaste kommun. Inte nog med detta. Gustav Voigts pappa är, för att använda vänsterns eget resonemang, en utsugande kapitalist som under 2008 sålde sin kedja med 8 expertbutiker. Numera äger han Säve Hyrmaskiner AB, med en omsättning på tiotals miljoner kronor. Voigts mamma äger själv ett bolag i mediebranschen vars tillgångar i kontanter uppgår till över 25 miljoner kronor. Det verkar faktiskt vara mer regel än undantag att aktivister i AFA består av personer vars familjer är mycket välbeställda ekonomiskt. I AFA Stockholm huserade grevinnan Sofie Mörner, dotter till en av Sveriges rikaste personer, Antonia Axelsson Jonsson, och därmed arvtagerska till företag som hon ställde upp. Mestadels yngre, eftersom svensk folkdans är mycket konditionskrävande. Det tävlande bar alla folkdräkter. Segrade gjorde Mikael Eriksson, 25 år, från Norrköping, och hans partner Ellen Engblom. Även en uppvisningsdans gjordes av Sara Uppling och Linus Karlsson, båda 7 år. Det var första gången de dansade i folkdräkt. Pappa sa att det skulle gå bättre att dansa i folkdräkt, och så var det också, kommenterade Linus Karlsson. Svenska folkdansringen är det organ som organiserar de flesta aktiva inom folkdansen och består av över 385 lokala föreningar spridda över hela landet. Verksamheten är inriktad på den folkliga kulturen i Sverige, dock med tonvikten lagd på dans, musik, dräkt och slöjd. Den gamla såpan Herrskap och tjänstefolk, som handlade om en mycket förmögen familj i London och deras relationer till det inte lika förmögna tjänstefolket, verkar ha fått sin uppföljare i den svenska vänstern, Lens och Hemköp. Även de mest inbitna kommunister måste väl erkänna att det är illa ställt när det är så kallade klasskamp förs av tonåriga mångmiljonärer. Skådespelaren Tom Cruise har varit på krigsstigen i samband med lanseringen av hans nya film Valkyria, som ska ge Hollywoods version av mordförsöket på Adolf Hitler 1944.
Cruise har gjort några osmakliga uttalanden i stil med "Jag ville döda alla nazister" och "Jag ville döda Adolf Hitler", som med största sannolikhet är ett sjukt marknadsföringstrick för att få uppmärksamhet och öka biljettintäkterna. Det bör väl också konstateras att Tom Cruise är en man med en hel del personliga problem. Bland annat en trasig uppväxt, något som många antinazister verkar ha gemensamt. Det är därför inte förvånande att Tom Cruise sedan många år är medlem i Scientologerna. En sekt som på fullt allvar menar att den intergalaktiska diktatorn Xenu för 75 miljarder år sedan förde miljarder människor till jorden i flygplan, injicerade dem med glukos.